handlar om Bingolotto. 25 års jubileum. Leif Loket Olsson drog igång det en gång i tiden och nu är det jubileum. Alltid trevligt med jubileum. Tänk 25 år av oss. Glöm nu inte att spela med mig och Ingvar. Just det. Nej, du. Jo, du. Bingolottos jubileumskväll. Söndag 6:30 i 7:00.